rifle and loot, drink up, be hearty, show ho. We kidnap and ravage and don't Did I hear no This round cake. Kan det hända även om det... Oh. I can see the Borg from here. Wait a minute, vad är det? Cat. Ja, snus till Borgsnet. To adventure. Let's go! Kan du skirmisher? Oj, jag äter för en sån tinchon. Ja, här är det. Wait for me! No time. No. Kan var det då? Ockers pirate coat. Snacker Stick left to the behind. code. If you get behind. You're Nej, left men kan behind. Yeah. Hej, här är jag också, ja? Vad händer? Så står är det här till här? What the hell? För det är utladdade facklan eller kan det vara? Jag är ner där. Wow. Det är Kan jag dit? Det är Det är facklan. Jag vet en öronfackla nere i stranden. Strandene? Ja. What? Här. Så gör jag Är det det? Pick up a Borgsnet. Ja, jag är här nere. Ah! Helt om man kan filcha det där med något sorts sportting. Den där du. Jag ställer skyltet, står det skylt här uppe? Inte missa. Nej. Jag har alltid en message till Toynsöver. Capped. It will happen sooner than you. No! Käker hatten där jävla. Speciellt i akkurat Captain Kacker. Ja. Speciellt. No! No! Den har mist! No! Oh! What did they do? No! What did I do? What did they do? What did they do to you? Oh well, då tog vi. Resurrected. Jag börjar. Jag har redan. What did they do to you? Tell us! No, you're doing it wrong. Oh. Hello. Hello. We are very nice Cake. people. Yeah, we're nice people. You want cake? Well, you can't handle the cake. You can't handle the cake. Can't handle it. Vad säger Snake? No. Han ska vi kolla kaka och mondkjonnen. I am sorry, Mr. Fire. It was all I could do. Oh, it's on. Hey. Kat. Inte gelé. Hej, hade du fjättlar i det? Kom in det? Ja, där. Här är snös i fjällen och bara spara creepers. Kan vi borgen här gjorde det? Jag bor. Nej, det är Bro! Jag strax det här. Jag bor. Nice. There we Oh, go. yeah. Assassination. Bro. Assassination. Oh shit, det där kvar. Oh nej. Get out! Get out of here. nej. Essy ankra läkna en person. Kom och träpp igen. Oh nej. Tackar rätt lite. Rabble. Sarsläggaren. Jag kan hela. Who is this? You can't find any survival. But Hey, our pumpkins! Survivors! Where did he go? What is all this? If we hide the fjällbad hål. Ja, men det tror jag att det är helt annat land att börja blodgörs, men... Into new land, beyond. It's a Captain Creeper. What the hell is this? Welcome to my land. What the hell is this? Damn. Hey, kan du det? You can't Ja. find any survivors. Och så är det bara knappla redstone i. Hur kan den här redstone är? Torch. Oj, vad det också vänta. Jag hörde att den har mist igen, så jag var... Åh, här är en netherrack. What the? You.
No way! Han hörde ju inte efter där så det var... Vilka dröjer? Hey! Hey! We have found! Survivor! Survivor! Shit! Captain! Okej, Captain. Ska slå ryggen. Ah shit, det blir Simon! Simon! Kom Ska igen slå nu! ryggen. Captain. It's not. Nä. Simon! Simon! Kom ner nu! Det går! Otley! Jag vet. Special message! When all hope is lost, you found a survivor. What? What? Captain, go, hurry. It's... Jag vet inte. Väcka vännen. Det står i spel. Aye, it's a trick. Oh, John! It's a trick! Oh, here they... Oh, pumpkin. Det här kämpar vi. He lava. Gunpowder! I like gun. Det. He lava här i snö. Och Benno kan... Oh. Ska vi stödja... Oh, här är jag sen nere. Ska få med det? Enderman! En Enderman. Oh, it's... Oh! Kan hit It's jätta on like va? Donkey Kong. det gick igenom. I don't give a shit. Slash där med. Ska vi follow the road of get there? Careful road. I don't know. Try the dash. Give me some. Netherrack. Netherrack. Det står like jokes här. Of burning dirt. Jag är här efter en. Oh nej. You shouldn't be. That's it. I'm leaving. Så jag har... Täcka spåslag. Är det bara hur spelar till allt jag ska känna det? Nej, att det är tecknen där som korsar en tink. Hade ni spjåt och sen bara lagt det alla ställen och så bara korskilter och så bara... Ja, okej. Oh nej. Wow. Jag ska spela. Eller ska jag börja inte vi just... Nej, kan jag klart? Jag vet inte, jag absolut för att jag har inte Fair now mid på. Jag får inte välja. Men här next. Captain, we protected your life. Come on. Don't worry. No Jag får worries. inte välja. Shut up, Bristol. Captain. I'm so scared. I'm so scared. Mommy. Och så tar en där bara i. Vad heter det? Vad ska nu Jag göra? vet inte, jag sitter inte lava långt river, men... Jag får inte välja. We have to flat. Jag får inte välja. Jag får inte välja. Don't worry, Captain. Hej! Adrian! Who? Sashi, mitt du är? Mitt där, Ser det det? är inte att göra då. Sashi, tror du han. kämpar inte vid lava. Holy shit! Han landade inne, Jag han sa landade inne i väggen. It's all like Donkey Åh, Kong. kom! Auskud. Let's follow the Yes, road please. of... Captain! But I needed more health. Jag Oh, lät yeah, om right. Sås. Like Donkey Kong. Det är sann igen. Creeper Vad alla tror fyra jag lever. på andra? Oh shit. Vad tror jag på andra? Oh nej. Vad ska jag köra då? Han! Ja, det kan inte gå. Esbern, hjälp mig! Okej, jag får logga ur och jätter. Det går nog inte att säga om det hackar. Zombies! Jag klarade att leva i alla år. Så länge inte att du promotet. I trappan. Det är inte det att det hackar så här. Men jag ska vara en noob och just nu någon. Du är inte nu vad du går, men du måste klara zombie i hallå. Du är blivit promoted till zombie sniffer. Zombie sniffer. Oh nej. Jag vet inte om jag har läggat upp. Det lägger sin John. Ja, här är en creeper. Okej. Jag får lukta nu.
Så, nu glad att dräpa allt zombie som sårs. Helt också ett Sper. Sper! Ikke sitte vi igjen, men at det er bare plass her på. Oh, my Yes, step. You're so wasted. Jag Do vill säga not det så det blir rätt sänk. Enter, never. You read the Daredevil? Det är det. Det är stilla gag jag tar. Captain. Do not enter. Never. Så skulle vi? Eller skulle vi inte? Åh nej. Ah! Do not enter, alright? Cat, there you go. Lava! Lava! Squid! No. Ja! Little no pito, en kaka. Ja! Åh nej. No! Jag kan bomba till. Jeg visste jeg for å være også hørt til at jeg sa seg. Saw the pressure plate? Yes. Jeg tjekker bare på å lukka. Damn you! What you have, Uncle? Nei, jeg kan ikke være det. But, Snyter bare. oh! Sick. What is this? Behind the bookshelf? Det är nog så ilt där som bara så. Han dör. Han dör. Här till ett min tänk. Jeg kører litt i kisten. Ting Okay. som du kan Jag få. på. Hey, Gosh. over his head. Dead. Och det är kompass det här. Jeg vet ikke hva det var i. Esbern. Look at me. Ja, alltid etter det var. And so Aaron. Ah, jag med. Esbern. Yeah. Oh, I like pork chops. Look at me. I can't. I am picking my stuff up. Now shut up. Oh, för era mot. Men stadig, jeg har funnet en mysterious place. You want something? Pew pew. Oh, Skull! no. We had Wait. what the hell just happened? Got det här What? emot. Sit Captain. Tappa knappen i. Här. Oh! Här där rymde. Här rymde alla vägen. That is so secret. Levi? Ja. Jag går inte i kistan när nu inte vattnet. Ska vi få ånga där, eh? Oh, iron sword, det vill jag ha. Jeg vet ikke om jeg tror det. Do you permit me, Captain? Kvui. Oh, Jag var en you knapp. deserve it. Det är knappt obsidian 4. Jag kan inte spela jöknen. Ja, Ja, men det som man ikke er også om. Runt om! That's a safari, dude. Put captain's remains here. Ah, that's a 10. Ah, nice of you. Kan så det This put captain's seems remains. to be stuck in upside. Hade rätt lägga några träffande summor. No! Could this be? Arvin! Irvin, no? Er det noen fenker i obsidian? Hvor er kvært? Irvin? Stuck. Det er ikke Arvin. Kvar That's är it. Vem vill ha kvar? At han gole. Ta gole! Hiva falske! Wait. Ah, kan han just behind us, Jacob? It's a spa! Kan jag Det tid? er tag I'm the captain now. den gole vi og kom Ja. efter hinner og lagt ut så Jacob lukser svart. Helt sikkert. Jacob. Ah, Go back! Vi hade det shit. var sin suspicious. I was here all along. Yeah. Esbern. Hade ikke klær nu helt du. Jo, är det. Nej. Det är Mr. Pissy Janne, det vet du. Nej. Hade ikke klær. At det er klæger. Jo, hallå. Jag dubbelcheckar det, hallå. Han Lukta i det. är saved. Det var inte han som var kidnappad.
Ja, Han det blev var... kidnappad. Men Ja. så kom en annan där och säger att han was here all along. Åh, hej tid. Jag var här alla tror alltså. Jag vet inte vad som är här. Jag har rätt och så... Oh, like that, huh? Och så bara... Wow. Så, yay, happy ending. Jag tycker alltid jag lagt där kommat. Hej på er då! Ja, det var kack. Det bara kaka. Kom här, vi bara kaka. Åh! Nej, det är bättre jag så nog snägga kack för tydna. No surprise there. Du. Wow, fan, du måste hoppa i lava. Yeah.